i tidningen. Idag så fick jag träffa henne som jag vill till. Nyfiken på vad det var för gräns. Jag hade skjutt, ringde jag på dörren och så öppnade hon. Hon kom in från Norrega, jag synade henne nog. Jag efter ordentligt till Norrega när jag sa. Jag fick dörren.